med lite recklessness och skit. Behöver fokusera healing på Almili då. Är ni beredd? Är ni beredd, Gimli? Ja. Jag skiter i fire rest nu här. Tänk på hur Mili springer ut här, för det är så dåligt. Ja, men alltså, va? Följ inte med DPS, hörni. Varför? Vad är det med min threat? Jag fattar inte. Jag har inte det salvation. Att... Det är nog att folk inte har samma respekt som förut. Nej, men det var ju eldar. Du fucking eldar. Han är ju den mest respektlösa av alla. En ranket flash heal, sen hade man... Sen är man poppis! Stanna och trycka, eller? Ja, tryck. Ja, tryck nu. Tryck. Oh! What? Oh! Oh! Ja! Helt sjuk! En fy fan, vad på. Åh, såja! Fossa! Tyg! Kuk! Nej, fy fan. Woo! Klipp it. Fuck me! Shit, vad sjukt. Och handskar är också jävla... Äntligen! Arcanist Mantle! Så jävla gud! Det är ändå jävligt bra Shirley igen. Fy fan, vad sjukt. För fan, vem Grattis. Klurig du kan träda med. Oh, han fick fina handskarna. Jajamän. Kör vi nästa, kom igen.